Från och med den 1 januari 2014 gäller nya lokstödsregler. Observera att det är endast för de aktiviteterna som startar efter den 1 januari 2014 som de nya reglerna gäller. De gamla reglerna gäller fortfarande för det som är gjort under 2013 och som ska skickas in senast den 15 februari 2014. Här är en sammanställning av de nya lokstödsreglerna. Förut så var det en ålder mellan 7 till 20 som var stödberättigade. Framöver kommer det vara stödberättigade 7 till 25 år. Förut fanns det ett bidrag per sammankomst. Det ersätts nu och heter numera ledarstöd. Om man har två eller flera ledare och närvaro registrerad i Dotonline finns det möjlighet till ett högre ledarstöd. Observera att det endast kan utgå om man närvaro registrerar i Dotonline. Sista ansökningsdag har förut varit den 15 februari respektive den 15 augusti. Det här är framflyttat 10 dagar. Det kommer nu att vara den 25 februari och den 25 augusti. Observera dock att det som är gjort 2013 ska vara inskickat senast den 15 februari 2014. Förut har man kunnat ansöka för 70% av sin idrott och 30% av den kringliggande verksamheten. Här har man höjt den här procentsatsen att det numera måste vara 75% av sin idrott och 25% av kringliggande verksamhet. Förut har man kunnat inkomma med en extra ansökan efter sista datumet. Nu kommer man inte att kunna skicka in, den kommer inte vara bidragsberättigad om man kommer in med ansökan för sent. Detta också eftersom man har flyttat fram 10 dagar. Observera att man alltså ej kan komplettera ansökan efter sista ansökningsdagen. Man kan komplettera den innan sista ansökningsdagen men ej efter. Förut har endast krävts födelsedata för deltagare och ledare. Framöver kommer det att krävas fullständigt personnummer för deltagare och ledare.